Nyheter del 4, juni 2018. Lill-Babs begravdes 28/5. Lill-Babs, Barbro Svensson, var en svensk sångerska. Lill-Babs var en av Sveriges populäraste artister. Hon begravdes i Järvsö kyrka. Många gäster kom för att ta ett sista farväl av Lill-Babs. Det har hållits en begravningsgudstjänst i Järvsö kyrka över en av landets största och mest folkkära underhållare någonsin, Barbro Lill-Babs Svensson. Hon avled 3 april i år, 80 år gammal, efter en tids sjukdom. Bensinen sänks 20 öre. Bensinpriset har höjts till rekordnivåer den senaste tiden. Men nu ska bensinkedjorna sänka priserna till under 16 kronor litern. I mitten av maj blev bensinpriserna de högsta någonsin, 16,16 kronor. Men nu sänks bensinen med 20 öre till 15,96 kronor för en liter. Koka färskpotatis till midsommar. Koka upp rikligt med vatten i en kastrull. Rikligt betyder mycket. När vattnet kokar häller du i salt, ungefär 1 deciliter. Sedan skrubbar du färskpotatisen och lägger i kastrullen. Tillsätt några dillkvistar i vattnet så får potatisen extra god smak. Potatisen flyter upp till ytan när den är klar. De minsta blir klara först, så ta bort dem efterhand de kokat färdigt. Koka i cirka 15 minuter från att vattnet kokat upp. Kokar du många färskpotatisar, koka upp vattnet först i en vattenkokare och häll över potatisen i kastrullen. Då slipper du vänta länge på att vattnet kokar upp. Servera färskpotatisen med en rejäl klick smör till, eller med gräddfil och nyklippt gräslök. Det blir en perfekt blandning och får potatisen att smaka ljuvligt. Servera med olika sorters sill. Ljuvligt gott till midsommarbordet. Skirfalls jordgubbsodling. Nu kan ni plocka jordgubbar i mellan Ärla och Hällberga, Eskilstuna, lagom till midsommar. Nu finns det massor av superbär i jordgubbslanden och vi håller öppet hela veckan 8-20 med undantag för fredag då vi har öppet mellan 8-15. Sverige vann mot Sydkorea. I måndags spelade Sverige sin första VM-match på 12 år. Sverige vann och tog 3 viktiga poäng mot Sydkorea.
Sverige vann med 1-0. Andreas Granqvist, 1,92 cm lång, skickade in matchens enda mål på en straffspark. Det var en viktig match för Sverige. Nu har vi alla chanser att ta oss till toppen i VM. De återstående matcherna spelas lördag 23 juni klockan 5. Sydkorea, Mexiko. Lördag 23 juni klockan 20. Tyskland, Sverige. Onsdag 27 juni klockan 4. Sydkorea, Tyskland och Mexiko, Sverige.